Välkommen till Morning Star. Jag satt här och undrade lite grann vad chokladkalendern har blivit av, men har du sett den? Hanna kanske har den. Ja, idag är det i alla fall 4 december och vi har fått ett tittarbrev in här som jag ska läsa för er. Då får mina glasögon så att jag ser vad det står. Och här ska vi, han, det är en han som har skrivit, han vill vara anonym. Det betyder att man inte, han vill inte man ska säga vad han heter. Ett tittarbrev, det är någon som skriver så här: hej, jag skäms över en grej som jag gör. Men jag kan inte hjälpa det, jag är elak mot andra. Jag tänker bra om personer, men det kommer bara ut dumma ord. Jag retas och mobbas. Jag tycker inte om det, men jag kan inte låta bli det. Vad ska jag göra? Hälsningar från anonym. Det är inte bra. Och retas och bråkas och slåss, det blir man ju aldrig glad av, eller hur? Och nu ramlar mitt brev för att sätta det här. För visst är det så att ibland retar man sig på andra människor. Tycker de är jättedumma, eller vi tycker de är fula, eller vi tycker de gör sig eller så. Och så där. Vi bara retar oss på det. Men det står så här i Bibeln. Att älska din nästa som dig själv. Och ärligt talat, det är inte alltid lätt. Man tycker inte om alla kanske, eller man retar sig på dem och den äter äpple konstigt och den gör så och så. Men då tror jag att då får vi be att Gud ska hjälpa oss. För han har ju sagt att vi ska älska din nästa som dig själv. Alltså, och då först får man kanske börja med att kunna tycka om sig själv. Men sen tror jag att vi får be Gud att vi ska få kärlek så att vi kan tycka om våra människor som finns runt omkring oss. Det är inte lätt, men då får vi kämpa. För livet är inte alltid lätt, ibland är det jobbigt. Och det vet både du och jag. Och det fina är att det vet Jesus också. Ska du komma ihåg det? Men nu ska jag leta upp chokladkalendern. Du får en bra dag, så ses vi imorgon igen. Hej då!